Välkommen till programmet och grattis till vinsten och kokofotboken. Ja, men tack. Ja. När du lagade mat till sökningen, hur tänkte du då? Ja, när jag skulle vara med i audition. Ja, hur tänkte du då? Jo, då tänkte jag så här, jag måste ju göra någonting. För det första fick vi 40 minuter på oss att förbereda den maten. Och jag ville ju liksom hinna med så mycket som möjligt under de här 40 minuterna. Och sen tänkte jag på att jag måste göra någon rätt som är jag, som är Amir. Och då gjorde jag liksom en maträtt som jag lagar väldigt ofta, som jag tycker är väldigt gott. Och som är ganska svårt att få till. Och det tyckte ju juryn om. Har du bestämt dig maten innan du skulle laga innan? Eller funderat? Jag tänkte jättemycket igenom. Ja, men vad vill jag göra? Och sen och liksom sådär. Så att, absolut. Och jag hade tränat en massa hemma på just min audition där. Jag har ju skrivit en kokbok. Jag blev svårt att skriva en kokbok. Ja, det måste jag säga. Och jag fick ju så kort tid på mig. Jag fick ju ungefär 2 månader på mig att skriva alla recept. Det är ju nästan 50 recept i den här kokboken. Och det spottar man inte ur sig i en handvändning. Så att jag fick ju verkligen jobba stenhårt hela julen och nyår och mellandagar där för att kunna få färdigt kokboken. Har du gjort arbetet helt själv eller har du fått hjälp med andra och så tagit bilder och så? Ja, det jag har gjort är att jag har gjort alla recepten. Jag har skrivit alla texter, inledning, kapiteltext. Allt sånt har jag gjort själv. Det jag har fått hjälp med, det är ju designen av kokboken och fotograferingen. Okej. Kommer den komma ut på iPad och iPhone, din kokbok? Nej, den kommer inte komma ut i en digital form. Så vill man ha min kokbok, då får man helt enkelt köpa den i bokhandeln eller på nätet och bläddra så där traditionellt. Vilket land tycker du är bästa maten? Jag har ju rest jättemycket och upplevt alla möjliga länders mat. Så det är jättesvårt för mig att säga att något land har bättre mat än något annat land. Men min kokbok, det går igenom väldigt många länders kök. Och jag menar, åker man till Spanien så finns det ju massa goda rätter man kan äta där. Åker man till USA likadant och till Thailand likadant. Så att, och jag ville verkligen göra en kokbok där man tog alla de här favoriterna, mina favoriter från olika länder och sätta ihop det till en och samma bok då. Så att det är liksom, det är verkligen en hejvilt blandning av alla de godaste recepten som jag i alla fall tycker från olika länder. Hur kändes det att stå i finalen? Var du nervös eller? Jag var skitnervös. Alltså, man är ju supernervös. Och jag menar, man har jobbat i, vi har hållit på i nästan 4 månader och folk åkte ut en efter en efter en och helt plötsligt var man i final. Det var ju ashäftigt. Ja, mot hon tjejen, vad nu heter hon? Hon i finalen, alla? Ja, vad har du för planen i framtiden? Du, jag planerar massor med saker, men det jag fokuserar mest på, det är ju att inspirera barn och ungdomar att lära sig laga mat och veta vart mat kommer ifrån och hur gör man när man lagar mat. Jag tror att som en 10-12-åring så är man nog, det finns ett grundintresse, men man vet liksom inte riktigt vart man ska börja. Och jag vill använda liksom mina möjligheter att liksom kunna lära barn och ungdomar att bli bättre på matlagning helt enkelt. Okej. Men har du sett de Sveriges yngsta mästerkock och det som går på tv? Ja, de är jätteduktiga. Men vad tycker du det är jämfört med de
du skulle göra något tv-program och så. Jag vill inte göra tv-program. Jag har ingen behov av att det där ska bli liksom någonting som går i tv. Däremot skulle jag vilja göra jag skulle vilja göra en tävling som är kanske på skolor eller att man gör tävlingarna liksom i olika städer och sådär. Men det behöver inte alls sändas i tv. Men jag tror att tävling är en bra form att engagera barn, att få dem att vilja vara med liksom, och utmana sig själva. Vad lagar du helst på en fredagkväll när du kommer hem? Du, på fredagkvällar, då äter vi väldigt mycket kallskuret. Vi köper kanske sådär lite serranoskinka, lite ostar, lite salami. Köper lite baguette. Och sen kanske jag fräser lite chorizo och champinjoner i vitlöksolja. Och sen sitter man och bara doppar bröd i den där oljan och käkar med champinjonerna. Det är supergott tycker jag. Då får jag tacka för intervjun och avsluta. Ja men tack och lycka till. Ja, tack själv. Tack så mycket. Hej. Hej hej. Då får jag tacka för intervjun och avsluta. Ja, tack själv. Hej. Ett bra sommar.